Bella, dolkan och turna. Tror du av Brooklyn, alltså? Jävla point ut. I want to change the world. Oh yeah, the minute it's going to tend to a checklist, but that's Jerry after now. Det tog då. Och den här passen kommer innan för 20 veckor. What an idiot. Jag tänkte att du med mig ska ta sådär.